Rifli. Aerei. Aerei. Texas Texas Smoke. Mosh. Let's go. Jag kör din jävla horbult bara. Ge fan i min bild. Eller ska det bli pirat igen kanske? Du, man snappar inte i min bild när det går bra. Påbanken så att säga. Fuck it, whatever. Fuck it bro. Är du, jag får ju alltid möta dig. Nej, jag vet inte fan. Och du har den samma hora igen. Kommer stabba dig med kniven. Fan, det ser jag av hans mana ju. Ja, nice. Det mana-suger. Ja, det är det fan. Ska vi bara ta den ljuset? Easy win. Easy win. Liten hora. Oh. What up nerds? What up you fucking shit? What Va? The fuck? What the fuck bro? Vad menar du med dig? Oh nej, så har vi pirater igen. Får jag inte dem med båda? Fuck me alltså. Fan, dubbel cyklop. De tar jag i alla fall. Du? Jag tar fan dem alltså. Inte okej okay, alltså. Det är fan det alltså. Inte okej. Okay. Hur motar man? Möta? Vad gjorde du? På bubblan till höger. Startbubblan. Bubblan? Vinna och vinna. Åh oh. Oh, snälla slå en bana. Slå en bana. Nej, jag gärna en ulta. Jag är äckel. Nice. Var det inte min hornobjubbe? Vinna och vinna. Snälla. Ulta roligt, jag var äckel. Fann nej. På. Mongo-jävel. Ja, det är låsen. Det är låsen. Already låsen. Det är fan en cyklop-tå. Men inte helt fel. Cyklop. Oh. Fan, en piratkista. What the fuck, bro? Den är nice, den är nice. Den lär ju vara bättre än... Piratkista. Är kistan en tank eller? Har du fan mycket HP eller vad den saknar sig? Boogie tree. Åh, spinnen vinn. Spinnen vinn. Vad gör kistan ens? Åh, jag åker på! Eller? Åh, oh, det är klåsen, det är klåsen. Ett hopp. Du var ganska ljuslös. Kista lite totalt jävla ljuslös. Jag läste inte vad den gjorde. Han står i hörnet och gör ingenting. Han ska ju tanka va? Han gör väl damage när han dör va? Eller hur är det? Jo. Du då! Nej, han dör inte. Vinn, vinn. Okej, okay. Det är hela osen. 5 damage tror jag det är, what? Bullvip. Bullvip. Fan. Det här är inte bra. Jag kommer åka på nu. Känner på mig. Jag har inte ens appat honom än. Men helvete, jag glömmer bort det. Nu åker jag. Om det är någon som om han har en tvåa så åker jag. Är det du din jävel? Han har två tvåor till och med. Jag har två tvåor, jag med. Jag har fan ingen tvåa. Det är fan rip alltså. Ja, det är en rip där. Det är en benstack. Blir jag av min losens direkt dock. Eller? Jag kanske förlorar.
lifestyle den här jävling? Livstilar. Klose förlust. Han kör kabomar eller vad han gör. Kör klockton, ja. Klocktonspeg. Fan, nu fick jag din kista. Träskor och köst. Fan, vad cyklop jag missat. Alltså Sloop. Han är fan på kappabar varenda jävla kväll. Varenda jävla kväll är han inte super, den jävla sliska gubbjärn. Han gör ju inget annat. Han vill ha 10 mit. Han är mitsugen. Bara ute och snacka skit. Är med på streams och super på den här kappabaren. Nu har han tagit över en annan stream här. Det låter nice. Han är en fitta han. Slam på fel. Att bli påbankad. Det var lugnt sen. Bäcknar av en sån. Nu tappade jag första plats. Ja, du skojar. Du skojar. Nej. Jag kan inte hitta min fjärde pirat från på. Det är det piraten. Texas Smash alltså. Han kör också. Den kistan är ju aldrig bra, den hinner ju aldrig på höger. Finnan blir... Det blir en groda också. Vad är det för jävla bull? Den är ju bank i sönder. På ett helt långt. Finn en vin, kistan blir... Piratet är på att fixa guld. Du hinner aldrig fixa, få några pirater innan du dör. Och snart så är jag cool, faktiskt. Det är väl det. What the fuck is going on? Skurk. Skurk. Ja, då är det skurk. Håller du inte med? Åh, fan, jag tror, jag är inte säker. Skurringarna, skurringarna. Han kör också pirater där, kräk. Ja, han kör automatvapen. Nej, så jag har aggro hans, jag har kist. Åh, han one-shotade allt jag hade. Riktigt här alltså. Här kommer jag ta damage. Allt är ett hopp, alltså jag vill hjälpa inte på de här fighterna, så jävla kvar. Jag är så vek, jag är så vek. Nej, fy fan, den här kistan är så jävla ruttet dålig, alltså det är fan sin. Han är pretty good, actually. Ja. Riktigt jävlig. Pretty vek. Jag samlar folk faktiskt lite guld, vissa. Level 6. Han är ju köpt alltså. Därför han inte har någon monis. Vipen Rowney. Kan man bli med i vägen? Åh nej. Att bli rippad av kistan. Jag är inte från det. Jag är på en. Stum. Minus svart. Not even balance. Balans! Bra att man hinner få upp guldet innan man dör. En yeti! Jag ger fan i min yeti. Den till en ny.
kan vara en get. Ville! Kom nu! Banka mig inte. Jag kör High Chaparra. High Chaparra. High Chaparra. Åh fy fan vad damage han gör. Vinna, vinna. Vinna, vinna. Och alla är på punkten på kuken. Kolla. Draw! 6 damage för draw! What the fuck? That fucking sucked, bro. Victor, att ingenting som dör är helt jävla jo. Jag förstår inte, jag kan vara så vek alltså, det är helt sjukt. Jag har fungerat 2, det är därför jag är vek. Laxmi. King Tut. Fan vad nice name. King Tut. King Tut. King Tut. Det är spooligt. Spina bil. En vinst. Fan länge sedan man sa något sånt. Jag har fått mycket hål på det här. Jag har fått en jävla massa gul på mina 4 privata. Men fan ska jag göra med gul? Det är fan död. Ja, massa gul. Kan inte göra något. Hur mycket gulingar får du? 8 nu. Jag fick 10 in. Jag vill också byta ut den här jävla skiten. Pelikanen är ju förvånat. Jag är Freddy Beast actually. Pelikanen. Röka! Det är inte det jag tänkte göra. Jag får gå. Men det var inte så bra. Och han är så stark. Ultan är som är redan död, alltså gud förbannat. Gud förbannat alltså. Do something, brother. Att sitta på tredje plats. Gör mig om med piraterna snart, alltså sopa in mitt booster. That's actually a very good idea, I think. Jag kommer gälla Holiday Gift. Gälla, vad fan gör den? Jag vågar inte gå, köp den. Och vad ska det? Pirater med den här grejen. Jävlar han var strång. Fan stunden är med damage. Jag är ju död. Han är ju hulken så fan. 19 feta fick jag. 19 feta jävlar. Fan och hans M alltså. Jag bara skröp det.
in my hair. I gone. I got 126 stora. Fan vad nice. Jag körde ut då. Att köra ut. Och jag blev ettan upp. Oh yes. That's very. Actually nice. Medusky. Det är en assassin. Hur fan kan ens nu Robin Hood är både assassin och ranger? Ja, det är bara... The fuck? En beast. Ja, det och... åker, ja, självklart. Nu åker jag ut bara därför bara för att jag skulle... Nu åker va? Jag är ju död åt helvete. Man är så vek. Så vek. Jag vinner ju nästan. Jag vinner. Du är strong. Slås i du då. 16 feta. Jag får några tvåor. Två, där har vi. En samurai. Reaper. Fuck, jag hinner inte med. Jag ska, det är så jävla kort tid emellan. Ja, no time, no time. Fuck, jag har för mycket stuff på bänk. Hur låser man? Finns ett lås. Det är gul att inte förlorar på den här skitrunden. Jag vet jag, det är inte jag slö. Min Dracula ulta. Jävlar fan heller. Dracula bänst där. Det är då. Han åkte ut. Kör ut folk. Dracke. Ni vet det, säger jag inte. Nå, en dracke. Nu är det för jävla mycket kaos här. För mycket kaos. Åh, han men kom... Men in med den! Nu hade jag en för lite, en för mycket inne. Vem åkte ut nu? Nu hade allting så seg på att flytta. Fuckar du upp hela mitt game nu? Jag kan inte flytta grejerna, vad fan pågår? Pågående då? En feta. Allting är så jävla läget. Uta. Ramper.
borde väl vara strong nu då. Lever du väl? Ja. Ja, du vinner ju det. Dra upp det så ut, det är ganska crazy. Ja. Fan vad det är med köra. Helvete vad han blir bankad. Måste vara din dracke va? Fy fan, din dracke fuckar mig. Hercules. Annars skulle man ha råd att stoppa in. Nu har det varit GG direkt. Hercules. Nej, jag kommer aldrig ha råd att stoppa in den. Never. Fan, mina Hercules. Jag bara du är kvar. Du är din jävla som har mitt hund. Om ni spinnar vinner så inte. Drakla fan ur. Drakla fan inte ur. Och fan. Fladdermus dödar massa. Fladdermus. Åh, ruttet. Victory. Varför jag... Allt är så segt. Har det inte varit segt där jag vunnit den runda? Garanterat. Han inte flyttat om i stället. Sega runder och allting är så jävla segt bara. Jo, det är ju... Inte så jävla fint.